Hej och välkommen till avsnittet om longering. Longering är ju när hunden rör sig i en cirkel med föraren i mitten. Du kan använda vilka hopershinder som helst. Du kan använda koner. Är man utomhus så är ju konerna att föredra, vilket gör att du kan ha hunden kopplad eller i en spårlina så hunden kan röra sig runt i valfri takt kring föraren utan att vara helt lös. Ska hunden igenom ett hinder, plocka av halsband och sele så att inte hunden fastnar och gör sig illa eller blir skrämd och inte vill träna. Grunderna har ni fått i tidigare episoder. Ni har gjort övningar där ni har skickat hunden på avstånd i en böj runt 3 stycken hinder. Nu lägger vi till ett fjärde eller fler. Och se till att hålla cirkeln väldigt tätt runt omkring till att börja med så hunden lär sig hur den ska röra sig runt innan vi tar och utökar cirkeln. Ha det så kul! Nu kör vi! Det här är en cirkel. Jag använder en tunna, jag använder staketet och jag använder en hoops. Den här cirkeln går alltså att bygga med bara hoops. Ni börjar med en liten cirkel runt er själva så att ni kan stå i mitten. Och när hundarna känner den här hinderigenkänningen så kommer han att röra sig per automatik. Om ni tränar in stegen från grunderna. Så vad jag vill nu är att hunden ska röra sig i en cirkel. Det här är perfekt att bara dränera lite energi när man ska gå och jobba. Bakom. Hoops. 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 Fram. Hoops. Bakom. Hoops. Bakom. Hoops. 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 Bakom. Oops. Åh, där var vi i mål. Duktig kille. Bra. Då har ni lite tips på hur ni kan träna. Hej så länge från Evelyn och Kevin.